Va? 3 sockerbitar? Nej, nu är du helt ute och cyklar, Sven. Du måste ha 5. Ja, och så i med ölet. En halv flaska bara. Lätt? Nej. Folköl. Och så en del ruska. En. Annars pajar du alltihopa. Vilken typ av kräftor du ska köpa? Köpa? Den var bra. De fångar man ju själv, begriper du väl? Ja. Annars kan du lika bra käka pizza, ja. Ja, och det är ju det jag säger.